Klockan är 5:30 på morgonen. Och bara häller i med en liten kopp kaffe här så man vaknar till. Och får igång rösten här. Maskineriet är inte riktigt som det ska, men vi gör så gott vi kan. Nu kör vi. Kört igång loadet, pingat till med den vin vi vill ha. Vi har side vision överst, down vision under där. Massor med betesfisk här och grejer. Aktivitet på 2D. Och så har vi kartan här så vi ser var grynnorna ligger och var vi fiskar någonstans. Börjar med en skriktail. Homemade by Victor Enblom. The master of tailbaits. Nu kör vi första kastet. Ja, det vi börjar med att fiska då, det är en stor grynna här, en stor grynplatå. Med massor med stenar som går upp i dagen. Och det är massor med stenar under ytan också, så det går upp och ner mellan 4,5 till 2 meter. Och det är betesfisk och det känns bra. Stöter vi på fisk, då stannar vi till lite och kör lite längre. Annars så fiskar vi av den här fort, för att vi har mycket intressant att fiska på idag. Så vi vill hitta fisken först och främst. Och nu börjar vi lite längre ut, som sagt, utanför lekvikarna. Men det kan mycket väl vara så att vi kommer lite grundare också. Så vi får se lite vad Dan har att bjuda på. Nu har vi nött på första grynnan, ingen fisk. Så nu byter vi ställe, Per. Kom igen. Ja, nu har vi kört utanför lekvikarna ett tag här nu. Och nu har vi faktiskt åkt in och kör det första stället lite grundare. Kolla lite om fisken har gått in grunt. Det kan den ha gjort, och kanske blir så att vi går lite längre ut igen. Eller så hittar vi fisken på gruntvatten och då kommer det bli svårt att lämna. Jag tror att det är lite trögare på morgonkulan nu med tanke på att vi har haft så kall natt. Det var ju liksom is i ringarna när vi började, så det kan ju vara så att det kickar igång lite senare också. Faktiskt. Du är inte dum du. Nej. Nu har vi fiskat grunt kanske 2 timmar, 1,5-2 timmar. Och vi har inte hittat någon fisken. Så nu kommer vi åka ut och köra ett riktigt stort flak. Jag vill se om det blir några firrar där. Hemmagjord tail med röd svans. Ja, den känns rätt bra, men jag vet inte riktigt hur stor den är än alltså. Jag ska försöka hova den här nu också. Oj. Riktigt fläskig vårgädda. Tog på en hemmagjord tail. Rödsvans. Ska gå få tillbaka. Första fisken. 8,5 kilo, 102 centimeter. Riktigt tjock. Tog på den här hemmagjorda tailen, motorroll med stor röd tail. Nu sitter det på här igen. Det här är en stöddig gädda till, skulle jag säga spontant. Den är lite för snäll med in här nu, så jag vet inte riktigt. Men det är tungt. Får vi se då vad som dyker upp. Nej, det är tungt. Det är en bra gädda. Krokar vi loss den här. Det tog kanske en kvart efter Viktors gädda så högg den här. Och det här är en 7-plussare i alla fall. Så här ser det ut på vårfisket. Gäddorna smäller på. Livet leker. Nu får den gå tillbaka. Underbart. Jag är så jäkla slemmig om händerna. Underbart. Fan, vi älskar fiske alltså. Nu tar vi en till. Viktors hemmabyggda tail. Och den här, den är grym. Förleksfiske, det innebär att du fiskar på gäddan innan den har lekt. Och då är faktiskt då den är som tjockast också på hela året. Och gäddan leker under våren. Och det är nu här under mars och början på april egentligen som man har god chans på att få tjocka gäddor innan lek. Det gäller att identifiera var gäddan står, om den står grunt eller om den är lite djupare fortfarande och väntar på att gå in. Och nu är det i mitten på mars och ja, det är helt klart time för att börja leka för gäddan.
Och det är faktorer som påverkar om leken kommer igång. Det är om det är soliga dagar, varma dagar och framförallt ljusa dagar som får gäddans lekinstinkt att kicka igång. Nu är det fisk på här igen. Det känns halvbra. Det är ingen jätteliten i alla fall. Ja, fin fisk. Så där ska det se ut. Vänta. Den här är också över 7 kilo. Klockrent hugg. Svalde hela tailen i ett nafs. Det var ett jätteskönt hugg faktiskt. Smällfet. Så får den gå och förbereda sig för leken. Så nu släpper vi den här. Ja, nu har vi dragit sista kastet för idag. Så nu ska vi hem och ladda batterierna för vår sista dag imorgon. Nu är det dag 2. Det känns bra. Det är lite kallt nu på morgonen här va. Vi har haft 8 minus. Men förutom det nu när solen börjar värma upp så tror vi på den här dagen ändå. Det är en bra magkänsla från gårdagen. Nu har vi fram gannen. Rullen har fryst ordentligt ska jag säga dig. Ja. Jag kör här nu till det. Det här är lugnt. Här har vi den. Killen från igår. Nu kör vi. Får vi se om de är hemma nu här på morgonkvisten. Första fisken idag tog precis på kanten upp på en grynna. Det är skönt att veta att de är på, men det drog ju ner snittet lite grann. Men nu får den här lilla plutten gå tillbaka så tar vi de riktiga gäddorna. Ja, men kul att du fick den här igen, att de är på hugget idag. Gött. Ja, det är härligt. Ja, när vi kör runt här på grynnorna, då använder vi oss jättemycket av Sonarchart Live. Och det är där man mappar upp när man kör. Och får en färgskala över området man åker över. Så här ser man att mörkröd, där har du toppen på grynnan. Och när du har kört runt på ett område, om du ligger och nöter på ett område exempelvis, eller om du bara kör runt, så får du en väldigt, väldigt tydlig bild efter ett tag över hela området. Och då kan du i framtiden när du fiskar eller under fiskedagen verkligen åka tillbaks på samma grynna där du har fått fisk och där grundtopparna är och verkligen fiska av dem på rätt sätt. Så det är nog en av de bästa hjälpmedlen vi har i våra ekolod. Så det använder vi oss av jättemycket. Kul alltså. Det är fin. Ja, en bra fisk. Ska vi se om den här vill sitta bra. Först var den på en gång och bara värsta virveln. Gud vad skönt, vad vi har slitit för den här. Åker in grunt, driver en vasskant på 50 meter. Sen i slutet på vasskanten så bara smäller det på, så ser jag värsta virveln. Och så säger jag till Per bara, fan vilken virvel. Och då bara smackar den på igen. Riktigt schysst firre. Den är säkert upp mot 110 skulle jag tro. Det är aldrig en 10, men det är liksom, Nej. det är en bra firre liksom. Den här viken, den är sydvänd och så här mellanstor. Och sen har den ungefär 2,5 meter i mitten. Och sen är det spretvass runt hela viken och ganska långt ut från land egentligen. Och sen så ingen direkt växtlighet i mitten av viken, men det gör ju att vi kör väldigt nära vassen. Och vi tror att gäddan står där. Och det har vi märkt, den står precis på kanten. Ja, nu har vi dragit sista kastet för idag och det är faktiskt slutet på den här resan. Och vi träffade på lite fiskar på sista stället. Vi fick en fin fisk och några andra gäddor också, lite kontakter.
Och det är så det är med vårfisket, man får liksom leta runt och stöta på fisken och snittvikten blir mycket, mycket högre med tjocka magar. Hoppas ni har gillat den här filmen. Glöm inte att följa kanalen och prenumerera och likea gärna filmen om ni gillar det här. Det betyder jättemycket. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. Tja!